Stella Zeta och välkomna till avsnitt 66 av Stellan-bloggen, ja! Idag är det söndag den 11 maj 2014. Jag tänkte som vanligt svara på lite kommentarer, men först tänkte jag berätta vad jag haft för mig senaste tiden. I 6 dagar nu så har jag jobbat på Vetenskapsfestivalen parallellt med att jag har skrivit C-uppsats. Så att jag har haft det fullt upp. Jag har jobbat i snitt 8 timmar per dag nu. Även helg, vilket är, ja, det är ett ganska soft jobb. Men det är klart, det är tungt att plugga och jobba samtidigt. Men jag överlever. Det var sista passet nu ikväll. Jag har varit på BioRoy bland annat och presenterat olika föreläsningar och evenemang och uppträdanden. Så har jag även varit på Condeco tidigt på morgonen. Jag började så tidigt som 7 och hållit i och varit inte programansvarig men kontaktperson och sådär när de har haft forskarfrukostar där. Så det har varit väldigt intressant och spännande. Då har de suttit där och druckit en kopp te eller kaffe och lyssnat på när forskare har pratat. Så är det. Men i övrigt så är det ganska bra. Förra helgen så hade jag besök bland annat av en speciell person. Och en till speciell person. Och så har vi varit på bio. Och då var bland annat mina vänner Kiki och Rolle där. Mattias var där också. Hur som helst, vi såg Det blåser upp en vind, som den heter på svenska, Wind Rises. Det är Miyazaki, han som gjorde Spirited Away och Levande slottet och My Neighbor Totoro, Kikis expressbud. Nu säger jag dem lite så här på svengelska. Men hur som helst så tyckte jag att den var bra. Den var lite sorglig, lite väl mycket krigromantik tycker jag, för min smak. Men sen så var vi på retrospelsmässan och jag köpte bland annat det här spelet. Ska visa det. Animal Crossing till GameCube med tillhörande minneskort som har en special gift i sig. Så att ja, det var nice. Det är inplastat också. Så det var klart värt priset. Det var egentligen det enda jag köpte. Sen fick jag den här till Game Boy Advance i gåva av en väldigt speciell person. Ska vi se åt vilket håll. Så, det här stämmer nog. Det är Zelda 1 till Game Boy Advance. Ni kan se där. På japanska. I och med att Game Boy Advance är regionsfri så kan man även spela den på min Game Boy Advance-konsol. Famicom Mini. Väldigt häftigt. Så är det. Så att jag kom av mig lite grann. Vi var på retrospelsmässan i alla fall. Och ja, just det. Det måste jag ju såklart visa. Först så har vi en signatur på mitt fodral till Super Mario 3D Land. Och här står det till Stellan och så är det mitt medlemsnummer i Nintendo-klubben. Och Tobias Bjarneby som var, ja, han skrev i Nintendo-magasinet när jag läste den som barn. Och här är en liten signatur av mannen som gör rösten till Super Mario, Charles Martinet. Superstellan! You number one! Står det bland annat. Och så har han även skrivit lite grann på insidan här. Man ser inte det, men det står lite text på andra sidan också. Det är jättekul. Han var supertrevlig. Så det var fantastiskt roligt att få träffa honom. Jag tänkte passa på att läsa lite kommentarer nu. Kim säger så här. Oj, jättelång kommentar. Hej Stellan, det var ett litet tag sedan jag skrev sist, men det betyder inte att jag inte fortsätter kolla. Jag tror jag gick under namnet Cloudy Clown inklusive Kim förut, men nu kommer vi köra på bara Kim. Simpelt och fint. Hej Kim! Förresten, oj vad bra du passar i skägg, hör du Stellis. Så säger jag så, nej men
Eftersom jag är en serienörd så kan jag absolut tipsa om några av mina favoritserier. Och eftersom jag inte tror att jag orkar sitta och rabba upp 20 stycken serier kan jag ge förslag på tre. Det är jättebra. Först upp så har vi Vikings. Riktigt bra Vikings, of course, serie som är uppe på sin andra säsong. Sen har vi Black Sails, en piratserie som är väldigt historiskt korrekt och straight up badass. Tänkte också tipsa om en äldre serie som går under namnet Oz, fängelseserie. Den känner jag faktiskt till. Som i princip satt basen för alla senare serier. Riktigt kul att se hur de tänkte och hur vissa grejer som numera är väldigt invävt i serier startade. Så där har ni ett par riktigt bra serier. Det vore jättekul om någon av er, om det är någon som är... För jag har inte tid för någonting mer i mitt liv. Jag har min C-uppsats, that's it. Men om det är någon på bloggen som kollar upp de här serierna, skriv gärna vad ni tyckte. Så, Kim fortsätter så här. Hade som sagt kunnat tipsa om mycket mer, men vill inte ta upp all tid här, va? Gulligt. Att du tänker på lilla mig. Ha det awesome, simma lugnt, massa kramar, glad gubbe, hjärta. Nej, men hjärta på dig. Sen har vi en kommentar från Anonym som skriver så här. För tillfället tycker jag humorserien En 4 för 3 är väldigt bra. Och om jag skulle välja en mer ny serie skulle det bli båda säsongerna av Bron. Som jag vet har fått mycket bra kritik. Och det är Erik som är anonym, det är Erik alltså. Som tipsade om det här serieförslag-grejen. Så vi har diskuterat lite En 4 för 3 och sådär. Och sen så skriver en annan anonym som jag tror är en annan person. Skriver så här: hej fina söta ställen. Hej fina söta anonym. Ja. Jag älskar dina videos. Nej men jag älskar din kommentar. Har du Videofime? Är det en sjukdom? Jag måste nog gå och kolla mig. Jag vet inte, jag kanske har fått Videofime. Det känns lite så. Nej, jag vet inte. Jag vet inte ens vad det är för någonting. Älskar dig. Nej, men no. Sen har vi Binesen. Ja, Binesen säger så här. Prosit. Tack. Just det, Agnes. TV-serier. Jag kan nog bara säga att jag har en grej för sociopater när det gäller sånt. Där sociopater har huvudroll eller finns med i serien överlag. Till exempel Dexter, Sherlock, Big Bang Theory, Hannibal, Breaking Bad med flera. Jag har faktiskt funderat på att börja se Hannibal. Men får se hur det blir. Även politisk slash nutida satir som South Park, älskar Kenny. Och även humor av den sjuka sorten som Wilfred. Hur går det för dig i skolan förresten? Jag vet inte. Det får vi se när vi har lämnat in uppsatsen. Jag tror att det går bra. Jag har transkriberat sista intervjun så att vi är klar med den jobbiga biten. Vi är klar med liksom bakgrunden och allting sånt. Och enligt handläggaren så går det bra. Jag tycker han är lite för snäll mot oss faktiskt. Men. En fråga som jag tänkt på nu ett tag är. Hur kom du på att du skulle utbilda dig till lärare? Ja, min tjej och pussi tjej. Hjärta, nej men o. Oj, lärarbiten. Oj, det är 8:30 ligger vi på nu. Och jag måste hamna under 10 minuter för annars så säger YouTube ifrån. Vet ni hur jag gör? Jag gör så att jag stoppar här, lägger upp den här videon och sen så spelar jag in en till video där jag svarar på den frågan och sen svarar jag på resten av kommentarerna. Hur låter det? Gött. Sitter jag här och tar en kopp te och svarar på kommentarer. Så får ni helt enkelt vänta några dagar innan den kommer upp. Tack för att ni tittar. Ni är så jätte underbara, fina och bäst. Hejdå!